Hej! Välkommen vloggar till... Vloggar du med det? Nej! Extra vlogg! Åh oh, nej! Den har slut på batteri. Hej då vloggen! Jag har hittat ett annat batteri som hade fullt. Titta så här ser det ut hemma hos oss. Ska vi göra en room tour? Här är mitt rum. Ser fjälligt ut. Måste städa. Jag klipper bort detta. Hej då! Kolla här, vi spelar Pokémon Go, spelet som aldrig startar. Niantic. Niantic. The best fucking company in the fucking world. Kolla, en Gyarados. En Gyros. En kebab. En Gyros. Jag vet inte vad vi ska göra. Ska vi bara gå rakt fram? Det går. Följa vägen. Det går om vi ser om vi hittar någonting. Om du ser till när du hittar en så startar jag min app då. Det var så jag och Marcus gjorde i Göteborg. Min telefon hade jättedåligt batteri. Jag bara, säg till när det är någonting viktigt. Och inte typ Pidgey. Och ni är en Charizard. Vad är det vi hoppas på? Att vi ska Charizard. Är det den bästa? Nej, det är inte den bästa. Dragonite är den bästa. Dragonite? Ja, men den... Det låter som någonting man kan få i Minecraft. Det låter faktiskt som det. Oh, jag heter precis Dragonite. Åh, oh, fan vad bra det kan vi göra nu. Pickaxe. Oh my god, oh. Nej, men, det är så man låter när man spelar Minecraft. Vi hoppas på en Dragonite. Blue Jinx. En Jinx, för jag har ingen Jinx. En Jinx? Vad kom fram med Pidgey. Här kommer ingenting. Jag var för snabb. Jag är level 5. Ska vi ta över gym? Jag har aldrig gjort det. Alltså, jag tror inte du kan. Ska inte jag få välja... Du ska få välja. Kom, vi går och väljer gym. Välja gym? Kolla, ett äppleträ. Det är reenactment. Vi har redan plockat våra äpplen. De är typ gröna. De är typ gröna. Finns det gröna äpplen? Men herregud, ja. Ja, men ja det vet jag. Men jag menar ju så här, på träd i Sverige. Nej, de växer på buskar. Kissen, hej! Det ser ut som zombie. Var det surt? Nej. Var det äckligt? Nej, det var klart. Kolla, kissen. Kissen är först där. Det är inte gott. Så jag fortsätter att äta. Det var väldigt gott. Kanske besprutade. Jag tror inte de är besprutade. Besprutade av avgaser. Ja, det är de. Vill du ha mitt också? Det borde smaka i alla fall. Jag ska göra det när jag kommer hem. Jag gillar den här gatan. Här är alltså en gata. Med en väg. Här är en väg in. Jag vill bo där inne. Gör du då? Det är värsta Batman-caven. Blue jeans, baby. Oj, det här gymmet suger. Vi tar det lätt. Nice. Du menar att du tar det lätt? Bara inte där. Jag vill jobba med. Tror du att du kommer bli sjuk? Tror du att du har spelat kattpiss på dem? Det är det smakar! Ja! Ska det här en bild på Tintins hund? Milo! Den är alldeles skjuten också. Den har typ rabies. Du har fått gröna hund. Tappade du äpplet? Ja, jag tappade det. Oj då. Typiskt, jag skulle precis ta ett bett och bara... Nej! Ja, men här! Nej. Försvinna. Var det så äckligt? Nej, det är bara väldigt bittert. För jag har precis borstat tänderna, så jag är inte så sugen på Jag väntar. Det är nog bäst att vänta. Jag ville vara fräsch inför alla Pokémon. Inför the Pac-Mans. Jag tror det är helt kolsvart på den här. Kolla här. Det syns ingenting. Här bor vi. Ja, här är vår gata, alla bilar står här. Här är vår adress. Här är vår adress, ni ser den här. Ni kan skicka mail till Evelyn, till Aitaku Splay på Malmgrensgatan 32, 11115 Stockholm. Det där lät som man hittar på. 11115. Men det är ju det. Jo, men det låter ju. Det borde vara en till etta, det var jättekul. 11111. Okej, nu finns det några Pokémon-spelare. Fan också. De kommer säkert ta över, eller så är det de som håller den. Fan också, titta på han också. Ska
dödar dem. Jag vill ta dem i en elva. Jag tror inte det. Nu är det spännande som fan. Så spännande har jag inte varit på. Shit. Jag är bara skakig alltså. Vad coolt. Okej, nu klickar jag där och så får jag. Okej, så nu får jag välja. Var noga med att du inte råkar välja fel. Vilket har du tänkt välja? Jag vet inte. Han är tömt. Hey, my name is Bark, the leader of Team Instinct. Han är ful och töntig. Han är bara gul ju. Och det är en tjej. Hon är värsta dum i huvudet. Okej. För att hon leder ens. Det är också en tjej. Ja, hon är, oh, hon är så jävla grym. Hon är så cool. Team Valor. Vad skrev jag på min, min Instagram-post? Nu är du Team Valor oavsett. Annars så är det dumt om vi battlar. Select team to... Ja, jag klickar igen. Ja, det... Welcome. Okay. Oj. Nej, vad gör du? Jag vet inte. Jag tror jag brukar starta. Du ska tappa för att slå och så ska du swipa för att dodge. Mm. Ja, vi tog över gymmet. Vi är bäst. Jag är Team Valor. Yeah, jag är gymledare. Mm, jag är noob. Nu ska jag väl insmaka äpple. Det syns ingenting. Så du måste verkligen beskriva hur du känner. Så jävla surt. Alltså det är så här, det kommer någon jävla, alltså det är som att dricka citronsaft. Ja, men det är kan inte vara. Det är för fan en jävla lampa där. Ja, men det var ingen lampa där. Det var mellan två lampor. Men det är liksom gott inuti ändå, för det smakar äpple. Ja, jag käkar ju upp nästan hela äpplet. Trots att det smakar kamelurin. Men det är ändå gott liksom. Mm. Det här är vad jag tog för tugga. Du började på minsta tugga. Nu är vi på väg till nästa gym. För det fanns ett gym till som några unga tog över precis. Och de är precis klodde. Ja, så vi ska ta över det här gymmet också. Mm. Och det är till gym på vägen. Vi får Pokémon Go-spelare i köret. Typ, nu ser de några stackars barn som har försökt hela dagarna liksom, att ta över gym. Ja, då kommer man att ta över det igen. För att, nej, inga snorungar ska få ta våra gym. Team Valor for the win. Och så vidare plus. Gud vad aggressiv du var med ditt äpple. Typ läskigt. Jag går mitt i natten med Evelyn och så kastar hon äpplen i marken. Jaha, jag trodde det var Pokémon. Ja, en kompis, han tappade sin mobiltelefon när han skulle Pokémon gymma. Han gick i bitar. Han hade en Samsung av något slag, såg ut som på bilden som han, hans flickvän snäpade till mig. Då tänkte jag, hahaha, jag trodde han att hela mobilen var en Pokéboll. Kastade han efter den. Men det är inte så man gör. Nej, det är ju inte det. Man har gjort fel, vet du. Ni vet när man tar en tugga från ett äpple och så har man äppelskal mellan tänderna. En tugga. Första tugga. Jag äter inte äpple längre på grund av anledningen. Men du äter popcorn fortfarande? Ja. Det är ju nästan där. Det är ju värt. Ja. Alltså när jag äter äpple, då gör jag äppelklyftor av det. För då får man inte så. Här är ett gym. Måste du jobba här? Är det här? Jag ska fånga dem vart dag. Jag ska fånga dem. Kolla, nu ska jag plocka så bollar. Vill du ha mer P i vardagen? Lägg till P-Staffan på sociala medier.